lite. Jag ska jag, först gav jag James en kram, alltså min lillebror. Sen kom min mamma, då gick jag förbi henne och kramade Sean istället. Menar att hon skulle vara här eller? Ja, nu tar jag bara. Hej, vad labbror! Hej, bra målis! Backa
Vi kommer repetera när vi kör. Bra. Då tar vi blomma, nere i. Åh gud vad mycket bläck! Ja. Mycket bläck. Rör inte dem. Är du arg? Va? Är du arg? Du sa nej då. Rör dem inte! Kanske en Marklund kom för sent. Vad ska vi göra här? Filma. Ja! Inte filma, bara öva. Den är jätterolig. Jag har aldrig kört filma. Jag var näst snabbast. Jag har aldrig kört. Ska jag visa? Ja, men jag körde upp nu. Maja, jag åker alltid på vänster sida. Ja, men jag kommer nästan. Får jag visa? Den här är lika viktig. Den här kommer vi filma imorgon. Hörrni, grabbar, rumpar dem åt sargen. Här hänger ni med. Här ska ni stå så här. Va? Vi kör åtta med puck. Rörlig hand. Puckkontroll. Medan den andra kör. Hänger ni med? Får jag visa blomman? Alla kan blomman, eller hur? Nej. Okay. Men jag kan visa. Bra, kolla noga. Klasen börjar. Nej, bara blomman. Ni har, du får kolla på det här. Kasper kör åttan där. Teknik!
Så kör du Blom 8 åt andra hållet nu. Bra klippform! Härligt! Bra, satsa, satsa! Bra! Kör nu! Försök att förstå vad var det som gick fel. Hade jag för mycket vikt på hälen? Gick inte ner sittet? Sträckte inte ut ytterbenet? Försök att tänka på vad det som går fel, grabbar, okej? Okay? Så att ni blir bättre. Nästa station blåa. Men du och jag. Två mot två här, killar. Kolla här, som försvarare. Ni ska skapa yta, rotation. Jag vill se er åka. Passa tillbaka. Komma här. Hela tiden röra på er. I sittet åka skridskor. Hör du vad jag sa? Skosar du på mig? Nej, du skosar här. Rör inte punkten och lyssna. Lyssna på genomgångarna. 1, 2. Försvarare. 1, 2, anfallare. Nu gör du mål, hur gör vi då? Vi måste ha målis. Nej, de står där borta. Gör så här. Nu gör du mål. Jag ska titta vad den andra ska göra.
Det var jag! Som back, Kasper. Nej, jag såg nu båda backarna upp så här. Här ska ni en gå fram, Kasper. Charlsson gick på det, då behöver inte du gå på, för då har du din där. Men ni går in här. Då har ju den andra backen andra, nu så vi jobbar med annan. Snacka med den andra. Gör det igen. Axel. Ja, Charlsson Axel. Va?
Marklund. Men jag har aldrig kört med Axel. Nej, men du har ju varit forward mer än dig. Du va, eller hur? Och ni två. Jag kom fram. Kör. Ni. Killa, snacka med varandra. En går på, den andra tar kastens alternativ här. Samarbeta, det gäller både anfallarna och försvararna, eller hur? Vi jobbar, man. Är det en som går på så tar den andra passningsalternativet. Jobba blad, puck och så vidare. Bra jobbat! Inte ni två. Jag kan visa mig att klippa de andra här. Nej. Ja, men vi kan visa lite grann. Ska Johan vara back då? Ja. Jag var back. Ja. Och jag kan droppa puck. Starta man så här. En gång här nu, grabbar. Det viktiga puckfaran är från den här sidan. Men han kommer här. Titta på Johan. Kolla, alla tittar på Johan nu. Puckfaran alltid närmast. Den som har pucken ligger närmast mål. Och han droppar. Han behöver inte vänta igen. Vem är back då? Gurra! Gurra! Kasper, börjar du ta back? Men åh, vi har aldrig haft en målis. Vi har aldrig haft en målis. Nej, jag vet inte. Thank you.
Kasper, den är borta! Klia lite grann i passningsmuskeln där. Det är bara att tänka det. In, droppa, döda pucken så att den ligger still nästan. Och som sagt, som jag sa, man kan göra det tidigt skede också. Men det bästa är om man kan gå och göra det nära varandra för att skydda pucken liksom mer. Men den här övningen ska man göra ganska tidigt. Bra kör! Här har vi kört för 1 mot 1.
Första killen backar, pass med tvåan. Ända fram till förlängda. Första killen, de har fart. Passning, kommer upp. Andra killen, tajmar. Eller hur, försvarar det. Sen har jag kanske varit lite otydlig med de andra. Många håller på snirklar, snorklar, fixar, bullar. Jag vill ha fart, ett mot ett. Antingen gör din kille som anfallare, eller så ser du till att komma till skottläge och då trycker man dit den. Och så går man på retur om det blir. Är ni med? Mm. Vad menar du då? Bra, kör vi. Behöver du visa? Ja, jag kör du och jag. Kom igen. Hard long shot.
Anton. Det skulle vara dyka. Kör en lugn, bra!
när vi startar nu. Har du gjort illa foten eller? Nej, det är jättetåna, jättetåna. Har du ont i tåna? Ja. Köpa nya griller. Har du koll på den här banan? Nu har vi den vid en free race heter det på Formel 1 här. Så vi testkör banan. Och du får börja sista. Thank you.
Nu kör vi. Nej. Hallå. Vi tar det tur och ner. Salsan. Ja. Härligt. Jag var svinsnabb där. Ja, kul. Snabbare med. Ja.
Du ska dit ner. Här ska det vara svarta och vita med två blåa. Är ni med? Så har vi en målvakt här. Vi kommer att spela en ganska tajt matchspel. Så det vi ska göra... David, är du med här hjälp till? Vi ställer svarta här på ett led. Svarta. Thank you.
Elin, håll leden. Come here!
Hur tyckte du det här var då? Bra! Var det svårt eller? Ja. Det var trångt och lite halvstökigt, men jag tyckte ni gjorde det bra. Det blev ganska bra tempo där. Vad grymt bra kört. Hjälper ni till att samla puckar här då? Vi har fys efter.